Just det, du spelar... Jag tror Alex. vi kommer bli Shrek efter Alex, den. spelar du inte Jungle? Oj, så jag Du glömde svart. Ah! Det är så jävligt klass alltså, för helvete. Yes, stopp. Oh, vad igen? Såg någon där? Oh god fucking damn it, you little bitch. God fucking damn it. Alltså kan du... Du är ganska mycket skada, Emmy. Ha! Oh fuck. Ska vi korta Nick till någon här? Oh fuck. Oh fuck. Oh, oh, oh. Fuck you! God fucking damn it. Du kommer nu. I don't know, Kevin. What? Ja, jag kan springa. Jag kan göra det. Show. Fuck. Du är gay, Kevin. Slapp. Ja, du har smite i alla fall. Ja, det är alltid positivt. What the fuck? Void fist? Nej, nej. Och flashen. Vart? Varsågod, Marcus. Tack. Jag känner att jag behövde den killen. Ja, det är för att catch up, eller? Definitivt. Jag sticker. Helvete, en sån här så gör jag typ 800 den. Hallå, killen är rätt så bra på kajta, känner jag. Spela Korkma. Ja. Jävlar, vad han är bra. Nu surrendrar vi. Nu har vi förlorat. What the actual fuck? Fan, blev vi så jävla fucking fidad. Please surrender. Du har sagt varje gång när han blev död då. Alex tog 11 gånger. Märkte precis.